Vad säger du älskling? Är det dags att gå ner? Ja, och där Johanna och Leo, de ger sig väg upp på toppen här. Mitt i vägen för alla. Nu åker Leo ner här. Och så åker han på alla stackars toppklättrare. Här kommer Johanna. Här kommer Johanna. Full fart neråt. Så var det, nu ska vi åka. Eller gå ska vi åka. Daniel vill inte någonting just nu. Ja, vilka skadorna Mount Adams. Och det är Mount Hood som är jättelångt. Det är Oregon. Mount Adams.